Men du, vi ska nog hälsa våra podcastlyssnare välkomna till vår första podcast. Helt otroligt. Källner och Skablan, eller Skablan och Källner ska vi vara. Vi är väl inte akkurat pionerer i detta medie. Nej, det är väl men, två män som gör podcast, man har hört det förut. Två vita mediemän som gör podcast. Mm. Det, jag kan inte säga att det har varit en skrikande efterspörsel efter det. Men här sitter vi. Ja. Ja, för det som sker är ju att vi sitter ju på vår redaktion nu i Stockholm. Vi har redaktion både i Oslo och i Stockholm. Men jag kommer över då mitt i uken och så sitter jag här och jobbar med manus. Mm. Och när alla andra är gått för dagen så brukar du att komma in. För då har du varit ofta ute och spilt in nu eller och sånt. Och så har vi en prat. Mm. Om morgondagens sändning, eller med utgångspunkt i morgondagens sändning. Ja, men inte bara det tycker jag. Vi har ibland har det blivit ganska fina samtal mellan dig och mig också. Absolut, att... men det begynner ofta med spörsmål att fortälla lite om imorgon och vad som ska ske. Och så är det utgångspunktet, och den stunden är för mig i mitt liv. Den har varit väldigt viktig och väldigt hygglig. Mm. Och en liten institution genom alla dessa åren vi har hållit på, sedan 2009. Ja. Och så på den måten så har ju denna podcasten existerat i snart 6 år. Mm. Vi har bara inte spilt den in. Nej. Och nu är tanken att vi ska spela in de här podcasterna så ni får ta del av våra samtal. Du, jag måste ju bara säga, detta är ju en del av en större satsning i sociala medier. Exakt, jag skulle komma till det. För vi har ju nu, det är inte bara en podcast, vi har en YouTube-kanal också. Vi öppnar denna uken en YouTube-kanal som må jag säga är fantastisk rik och imponerande om jag måste säga det själv, och det må jag. Men den är ju full av gamla klipp av nya ting där vi kommer med massa sån bakscen material efterhand är planen. Mm. Och i tillägg så har vi också har kommit oss ut på Twitter och Instagram. Ja, hur många följare har du då? Nu har inte jag helt uppdaterat tal, men jag lurer på mig, är över 4000 på Twitter och över 3000 på Instagram, som är ganska lite. Ja, må jag säga. Då säger inte jag vad jag har, för det var jag har mycket mindre, så ni får gärna, ni som lyssnar, sök upp mig på Instagram, där har jag en Kallner söker det, och det är ungefär samma. Ja, men du har ett väldigt vanskligt namn, en Kallner, och det är ju detta med dessa svenska bokstavarna, att det funkar ju inte Kjellner. Internationellt. Nej. Så då, allerede där så börjar det att bli vanskligt. Mm. Men du, apropå att göra inslag och sånt, i den här veckan så gjorde vi inslag tillsammans. Första gång? Ja. Var det väl? Ja, det var det. Ja. Det var ju ett resultat av Twitter. Ja. Berätta. Ja, men historien var ju alltså The Mauler. Mm. För de som inte vet vem The Mauler är, han heter ju inte det. Han heter Alexander Gustafsson. Mm. Han är en MMA fighter, alltså mixed martial arts. Och det man kan säga är att man använder alla olika grepp. Man får göra i princip vad som helst. Det finns några få grejer som man inte får göra. Ja. Slå mot skrevet. Ja, det är några sådana. Man får lov till att slå. Man får lov til å slå mot hodet, men ikke klype. For eksempel, altså klype, nypa. Ja, nypa. Ej, ja. Ej. Det er jo veldig forståelige regler for utenforstående. Mm. Skrittet er off-limits. Ja, det er litt sånn, men det er veldig få regler. Veldig få regler. Nesten alt er lov. Ja. Man får till och med nästan tuppa av, man får liksom ta strypgrepp på den andra att han tuppar av. Ja, det är väldigt brutalt. Ja. Och väldigt omstritt, olovligt i Norge. Ja. Och det finns ju en grund till det. Och väldigt omdiskuterat, väldigt brutalt, men självklart också fascinerande som all sån sport är. Jag har alltid varit lite fascinerad av boxning och så. Har du varit det? Ja, faktiskt. Ja. Jag tycker boxning är väldigt spännande. Jag kan inte spela om det, men jag syns det är den enda sport jag kan. Vet vad, det har jag en teori om. Mm. För det märkte jag att du sa en grej i veckan som stör mig lite. För att jag är ju gammal fotbollskille och bollsportkille. Ja. Vilket du inte är. Nej. Vi som känner dig är att, nu är jag inte elak, du är bra på mycket, men bollsport är du inte bra på. Nej.
Och då säger du något sånt här, ah, men det här är den renaste typen av sport. Och det säger oftast personer som inte kan bollsport. Jo, men det är... De brukar alltid framhäva att boxning är något väldigt så här, ja, ah, men det där är riktigt spö... Man gör upp. Liksom, ja, men det är nog... Nej, men det är det fascinerande kanske det att, som vi diskuterade var, och jag menade då att det kanske handlat om, en, det var så spännande för att det är bara, det är en sån basisspörsmål som är, vem är starkast? Ja, precis. Det är den åsikten man har när man tycker att, liksom, att springa efter en boll är löjligt, men det här... Ja, men ja. Jag respekterar ballspel, men det är, jag är inte så fascinerad av det, det är riktigt. Men, det, men i alla fall, så det som skedde var ju då att The Måler utfordret mig på Twitter. Mm. Till att komma och gå en runde med han i ringen, eller det som, i bure, som det slås i. Octagon heter det. Mm. Och jag tog med mig dig. För jag tänkte då får vi vara två som går på han. Och det var två ting jag tänkte. Jag tänkte det är bättre hvis vi är två för vi skulle filma det också så ser jag lite då har vi en chans liksom. Mm. Det är chans men det är så att det blir lite mer. Ja men det kommer till att hålla lite längre då. Ja, precis. Och det andra var att jag tänkte att då att hvis vi är två, hvis det är du och jag, så kan jag också kanske få framstå som lite bättre. Mm. Eller alltså jag säger inte att jag är också starkare än dig, men du är inte så väldigt mycket starkare än mig heller kanske på något sätt. Så då var vi liksom två. Vi blev en slags normal då, hvis du skjønner. Jag tänkte jag. Mm. Detta gick ju också som planlagt. Nej. Och det tyckte jag ju var lite läskigt för att han var så bestämd Alexander, alltså att nej, det kommer jag definitivt inte göra. Ja, det var det som var så det blev ja. Ja men precis innan man ska börja filma och man tänker så här, men det här blir ett kul inslag och så bara plötsligt säger han så här, nej, det här vill jag inte göra. Jag möter dig först och sen dig. Ja. Och då det var ju allerede hela vår plan, hela vår angreppsplan. Mm. Eller vår strategi som var menar jag fortsatt ganska gott tänkt. Mm. Du är tyngre än mig, du skulle gå på han förfra, men jag skulle bruka min alltså spänst då. Mm. Att jag är lättare. Mm. Och så jag hoppa upp på han på ryggen. Mm. Och ta ett strupegrepp på han. Mm. Det var det måten vi skulle då ta honom på. Ja. Eller ta, men så blev det ju dig först då. Ja. Alene. Ja. Bara du. Och så blev det mig efterpå. Och i jag måste ju bara ärligt säga sånt som jag upplever. Det som är det är flera ting att säga si om detta. Det som frustrerar mig, klippet ligger på YouTube på man går in och på Skavlans då helt nya YouTube-kanal så ligger det där. Och där dessvärre vill jag säga si, och så allerede ligger det ute på många sidor. Det är ju ett klipp som är jag kan ju se att det är morsomt. Jag ler ju av det själv när jag ser det, men jag är också frustrerad för att man klippet förmedlar inte brutaliteten i de slagen hans. Nej. Och därför så ser det ut som både du och jag är urimligt rädda. Ja. Vi ser allt för rädda ut i förhåll till hur jag förstår precis vad du menar, för att jag har gjort många inslag och sånt där man vet, man förstår själv vad man är i för situation. Där man känner så här, oj, nu är jag lite, och man kanske ibland twistar sig själv lite. Jag har aldrig i ett sånt här inslag varit så mer äkta än vad jag någonsin har varit. Alltså på riktigt, och det ska bara tilläggas att de som var med oss, alltså vår redaktör och projektledare, sa efteråt att de tyckte det var obehagligt för att de hörde när vi skrek. Ja. Att vi det var på riktigt. Och vi var ju spärrat in i det här buren med den enorma mannen. Men du skjønner, det jag bara kände ganska fort det är att han vet inte hur stark han är. Nej. Och det kände jag för att även om han skulle ju bara detta här var ju bara han gav ju självklart inte allt han har i denna situationen han men han skulle ju också låta oss känna lite på det. Vi var ju allerede ydmyket från begynnelsen för att vi bägge måste ha hjälm. Mm. Men och massa sån beskyddelsesutstyr som han inte hade. Mm. Så det var ju en han hade ju ett psykologiskt övertag självklart.
I tillegg til det helt åpenbare overtaket, at han er cirka 5 ganger så sterk som oss, til sammen. Og det som var så ubehagelig med det, var at han, den kraften, han slo aldri fort, han slo bare sakte. Mm. Men det var, så tenkte jeg på at om man blir påkjørt av et godstog, ja, i sakte, ja. Ja, som går sakte, ja. Det er like farlig det. Det er like, ja, precis. Man dør uansett. Ja. Og det er det som er følelsen. Mm. Han er som en sånn stor hund som skal leke med et barn, mm, og ikke forstår selv hvor sterk den er. Nei, og lite barnet. Min erfarelse var, du vet, jeg vet ikke om ni ser det, men vi har jo på julafton så har vi så här kalanka, og da er det jo når Baloo slår til Mowgli. Mm. Altså, altså at han bare liksom skal gi ham en klapp på huvudet, og han bare far iväg så här. Exakt så kändes det. Exakt. Jag husker själv att jag stort sett bara löp och skrek. Mm. Men en gång ibland så kände jag också att jag liksom fick tak i honom då och grejde och hålla honom på ett eller annat sätt och hålla händerna hans en stund. Det kom aldrig med i den videon. Men du, jag vill bara säga så att Fredrik, det här klippet ligger ute på vår YouTube-kanal. Väldigt roligt klipp på 3 minuter ungefär. Mm. Du, vad tyckte du? Det var ju vår nya kollega Jakob som klippte det inslaget. Ja. Ja. Var du nöjd med inslaget? Ja. Jag kände att jag är lite bättre i den situationen än inslaget. Ja, jag ska läsa upp här lite bara för dig. Klockan 9 igår kväll kom första ett SMS, sånt där grupp-SMS, då står det så här: kan du icke ta med de gångerna vi ger han lite motstånd? Vår första. Ja, kan du inte ta med? Var så snäll och ta med. Ja, ta med det. Ja, vänta lite. Ja. Ja, och då gör Jakob det. Ja. Alltså han försöker. Ja. Han gör sitt bästa. Han letar så här. Men, SMS 2 kommer efter det. Så här. Ja, kommer ett nytt SMS. Gör matchen lite mer spännande. Punkt. Så här. Ja, det gör ju matchen mer spännande. Ja, det är lite... Jakob, han gör sitt bästa. Han klipper. Sen på morgonen så kom ett mail. Ja, då är du lite mer nöjd så här. Ja, men ser bra ut. En sån här artighetsfras började med så här: kan dock fortsatt icke tro att jag icke fightades bättre. Så här, punkt. Ja, men det föltes så. Så vet du, oss salt hade lite mer att ge. Ja. Nu är ju Jakob lite upptagen så här, så att han sätter sig vid lunch då och klipper om det ytterligare mer för att det ska se ännu mer bättre ut liksom så här. Och då kommer du in sen, nu är det live för det var inte på mail, då kommer du in och då säger du så här: varför tog Jakob inte med den sekvensen när jag håller fast the måler? Ja, ett grepp. Ja, skönar du vad jag menar? Det är den sekvensen jag savnar. Och där jag ska tydligen stå och pumpa på honom och slå honom. Ja, men jag trodde att du gjorde det. Jag, för lyttarna, jag ligger på golvet. Uh-huh. Målet är över mig, men jag har fått tak i mina armar, så har jag fått tak i bägge händerna hans, eller bägge handskarna hans. Och så att han ligger och håller runt mig, kommer sig inte lös. Detta kan han bevittna. Men du är ju sjuk alltså. Det finns ju inte. Det finns inte på barn. Ja, men vi snackade ju om detta, var jag och han Alex snackade om det. Och han gav mig ju kudos för det. Nej, det finns jo, inte. Jo, det finns inte. Ja, men det var det finns inte. Jag tittar på materialet, det finns inte. Ja, men den kameramannen har inte fullt med. Nej, men du till och med i din fantasi tagit med att jag står och slår på honom. Jag gjorde ju inte det. Jag fattar inte. Jag var värt... Ja, okej. Okay. Jag skjønner. Ja. Både du och jag en eller annan form för självironi eller självdistans eller sånt. Men det finns ju inte. Men det är en ny sida av det, att det kom fram det här. Ja, men jag kände att det här blir för utbyggnad så. Ja. Och du säger så här, att det var någon som, alltså, att du liksom har upptagit att jag ser bättre ut än vad du gör. Ja, men du ser ju mig, du var inte så god i situationen, Niklas. Det är bara för att du har fått den här sparken in. Du det ska ju sägas att du bara ju konkret, du beordrade ju kameraman som är din kameraman. Ja. Må vi huska, det är din kameraman. Ja. Jag känner ju honom. Nej.
Og han har du jobbet med i 100 år, og du har jo full kontroll på ham. Mm. Og du, så at han ikke filmer meg som holder i henne, det kan jo være også fordi at det ikke i din interesse. Det andre at du beordrer kameramannen tre ganger om at han skal absolutt filme at du sparker i kamera. For du var så opptatt av at du har et så jævla bra kick. Ja. Så du skal sparke i kamera. Og så beordrer du jo stakkars Jakob, som er ny her, ja, til å klippe. Sånn, du skal klippe det på en sånn der Bruce Lee-måte. Ja. Ok, men jo, hvem fler? Jo, og så kommer skuespiller Ingrid Bosse Berdal, som gjør det kjempebra nå. Fire store roller i Hollywood, og liksom ordentlig store stjerne. Gjort mye skrekkfilm. Og så kommer Ylvis. Og så kommer Ylvis, ja. Og Ylvis skal gjøre live hos oss i studio med altså 30 dansere, ja. Og masse, vi har masse scenografi. Kjempeproduksjon av deres nye video, oppfølgeren til The Fox. Oppfølgeren til du, hva sier vi om det? Oppfølgeren til The Fox. Jeg elsker den. Du elsker den? Mm. Altså, jeg gjør det. Og Fredrik, jeg har et jättefint minne. När du mötte Ylvis en gång. Vet du vad jag tänker på? Då vi var på den festen. Ja. Vi var ju på den här julfesten. Ja. Både Tufte Johansen och Harald Deje hade en julfest. Mm. På norska komiker, ja. Som ja. Och det var på en restaurang. Mm. Och det var ganska, det får man säga, så det var hela norska medieeliten som var, ja, där. Ja, och jag hade inviterat med mig dig för, ja, att introducera dig för den norska, ja, media komikervärlden. Ja, ja. Mm. Och då sitter man där och så käkar. Och då var det verkligen den säsongen då Ylvis hade verkligen gjort ett bra, alltså en succé på TV Norge. Absolut, ja, absolut. Det var stor. Och till och med chefen för TV Norge håller tal och berättar hur nöjd han är över Ylvis. Liksom. Ja, ja. Ja. Och så sitter Ylvis-killarna i ett hörn. Mm. De behöver inte göra så mycket, för att de får så mycket ros. De är de enda på festen som får ros. Alltså, ja, alltså det, att det någon håller tal för, ja, dem liksom. Ja, ja. Han bara spontant, ja, höll tal för dem liksom. Ja. Det var inte han. Det tror jag är det jag är van till. Ja, ja. Och sen så ser man dig. Och då kände jag så här, det var något väldigt sött över det. För att du kände så gammal plötsligt. Jag vet. Alltså du var, det, plötsligt det, så gick det lite som att ryggen var lite krökt på det. Och du ska gå fram och hälsa på de här killarna som sitter i hörnet, ja. Och du får böja dig fram så här. Och ja, de, men det var det de, alltså hade de haft det, för det var det som blev så ont. För jag husker den scenen väldigt gott. Och det var det att det var ett, De satt i en soffa, och så var det ett bord framför dem och massa unga kvinnor runt där. Och jag går bort och ska liksom hilsa lite sån på dem, som att vi kände varandra. Vi kände varandra ju lite. Men jag skulle hilsa på dem, och du var ju med, så jag var ju upptatt av att liksom här ska aldrig få se. Nej, jag var inte med. Du var med på festen? Jag var med på festen. Ja, så jag tänkte, du såg ju säkert detta här. Ja. Så jag ville ju liksom visa dig att jag känner alla här liksom. Ja. Jag hade säkert den uppe och ett annat sted, jeg regner med det. Og så jeg går bort og er liksom veldig sånn, strekker en hånd etter, så er det som at de strekker ikke, de orker liksom, jeg må helt bort, så jeg må liksom opp på, med et kne opp på bordet, for å nå dem. For de orket ikke å strekke opp armen en gang, for å hilse. De bare tar frem handen litt. Ja, så vidt. Og det var, det, da kjente jeg at nå er min tid over. Ja, og det var veldig, hadde man filmet det? 4-5 år siden. Har man filmat det här, så kändes det som att så här, det här var igår, ja, och det här är imorgon. Ja, jag vet. Men så är ju livet, ja, då. Ja, gång, ja. Så blir man ju igår. Mm. Men nu möts ni ändå liksom, så. Ja, och så har det ju varit så otroligt fina. Det var ju, så var det ju i London gäster hos oss. Det var ju fantastiskt. Mm. Så det var. Jag husker också en gång att jag skulle ha ett möte för Ylvis skulle göra sitt första säsong av sitt talkshow. Och jag hade ett möte med dem. Eller jeg var bedt om å komme på et møte på deres produksjonsselskap klokken 9 om morgenen, for det at jeg skulle coache dem en halv dag liksom i intervjuteknikk. Og da kjørte
vært, da husker jeg at jeg var på kontoret tidlig, så jeg hadde vært på kontoret i byen, og så skulle jeg kjøre opp til det møtet. Det var, hva jeg vil si, var ganske snilt, ganske skyst gjort av meg å stille opp på det. Det var jo ikke noe sånn, jeg hadde jo ikke behøvd det, det var for en konkurrerende kanal, og jeg skulle liksom, men jeg skulle være snill da, og så bruke en halvdag på det. Og så kom jeg kjørende over Karl Johan og skulle oppsette produksjonsselskapet, og så ser jeg at Ylvis-brødrene står på Karl Johan og venter på, tydeligvis på en taxi. Mm. For de bodde på Grand Hotel, for det var før de bodde i Oslo, så bodde de på Grand Hotel når de jobbet her. Mm. Og så sto de der, og så ser jeg dem stå der, og så tenker jeg, de skal jo på samme møte som meg. Så jeg stoppet. Mm. Og da husker jeg at de satt seg inn bak begge to. Så jeg ble jo en slags sjåfør da. Ja, ja. På en måte. Ja. Og den følelsen var jo, ok, da var jeg sjåfør, liksom. Ingen som satt seg bredvid deg? Nei, da jeg satt seg bak og var sjåfør. Ja. Jeg manglet bare en hatt. Mm. Og så kjørte jeg dem og holdt liksom praten litt sånn, det var litt tungt å prate, det er litt, kanskje litt treg om morgenen. Ja. Og så kom vi opp der, og så gikk vi liksom bare inn på kontoret der, og så var det var som at de hadde takket. Det var som en selvfølge at jeg også skulle komme og hente dem, liksom. Det var jo aldri avtalt. Og da får de allerede et overtak. Og det var... Men vi hadde en fin dag og en fin prat og sånt. Jeg tror ikke de har brukt et eneste råd, og det har jo gått veldig, veldig bra. Men jo, jeg var veldig opptatt av at det skulle ha slips, og det hadde de i hvert fall første sesongen. Var det et råd du gav? Ja, jeg mente det var bra med slips. Men du har ikke det skjedd? Nei, jeg er ikke en slipsperson, men jeg synes de var det. Ja. Jeg synes det var fint med slips. Jeg liker slips. Jeg bare ble aldri en slipsperson. Nei. Men du, det var allt för den här gången. Så imorgon så kör vi. Imorgon på nu är det viktigt ja. Att vi ser, alltså detta imorgon kan du se på Skavlan ja. Säsongpremiere mm. Med Ylvis, med The Mauler, MMA-fighteren, mm. med Bettina Philipsson och Ingrid Bosse Berdal och kanske en gäst till, jag vet inte helt, det är en som möjligen ser på vägen eller inte, vi får se. Det får vi se. Ja. Men det är alltså på SVT 1 klockan 21, på NRK 1 klockan 21:25, på vår YouTube-kanal vill man kunna finna klipp från programmet och från alla möjliga program vi har gjort tidigare, alla våra bästa intervjuer, och man kan också följa oss i diverse sociala medier. Och framförallt också vår podcast som kommer på torsdagar klockan 7 varje vecka. Var ensta vecka så länge vi är i säsong. Tusen tack för oss. Alltså när man känner att det träffar, alltså när det träffar, tror jag sådär, på riktigt, när någon avslöjar en liksom, när man har gjort någonting, ja, men bara som